hjärnan. Och det är det vi kommer att fokusera på. Vi jobbar också med nervsystemet och hjärtat. Man kommer bara nämna ord, och här kan vi mäta också vilken tillstånd man är i. Och vi kommer bara visa lite snabbt. Och de här två hänger ihop, kan hänga ihop. Och sen så jobbar vi också med yoga, och framförallt lugn yoga, yin-yoga och restorative yoga. Så det är de tre träningsmetoderna vi har. Lite kort bara.